Hej och välkomna till Musiktipset med mig, Erik Stads. Idag ska jag berätta om Rino Gaetano och låten Non treggio piu. Rino Gaetano, eller som han egentligen hette, Salvatore Antonio föddes den 29 oktober 1950 i Crotone i Kalabrien. 1960 flyttade Rino med sin familj till Rom. Sju år senare startade han sin musikaliska bana. I Italien blev Rino känd för sina politiska och satiriska texter vilket gjorde honom till hjälte hos det italienska folket. Låten Non reggi più kan man översätta på svenska lite enkelt till Ingen mer reggi. När jag översätter låttexten kan jag läsa mig till mycket politiska kommentarer av samhället. Till exempel korruption, utpekande av kända personer och poesi. Jag valde den här låten för att både musiken och texten gör mig glad och motiverar mig att engagera mig i samhället och livet. Är du intresserad av att veta mer om Rino Gaetano så lyssna på mitt reportage om hans liv Länken finner du i beskrivningen. Vill du höra Lino Gaitanos låt ”Non-Terregue GPU, klicka på YouTube-länken i beskrivningen.